I'm fucking pissed. What the fuck are you doing, mate? You little kung! Varför är det så jävla rakade? Nej, det är så jävla kallt och vi fryser verkligen om bakhuvudet, får vi säga. Ja, det gör vi. Framförallt här bak. Det är inte mycket hår här. Men tack till alla som röstade på Guldörat att vi vann. Vi sa ju i bilavsnittet att vi kom sist. Vi var helt säkra på att vi trodde det. Nu är det ju så här. Vi är hos minnesmästaren Jonas von Essen. Även föräldrakompis ju. Ja. Som gick väldigt långt. Vi älskar honom. Det har vi sagt mycket i Fräden också. Ja. Han är god, Jonas. Och idag så ska vi se lite hur han bor. Och vi har även några tester till honom. Klarar han det sista testet så jag blir så ruggigt imponerad. JLC raggar brudar med fidget spinner. Han ska också lära oss minnesteknik och vi ska få ett test på det. Vi kan avslöja redan nu. Han har memorerat alla våra avsnitt som vi har släppt på kanalen sen start. Rubrik, när vi släppte dem i rätt ordning. Löser han det? Hallå? Hej, god morgon! Jag låter upp det en trappa upp här. Kanon, tack! Ses vi. Han är så snäll. Hej. Tjenik som var Jonas här. Jonas. Hej Jonas. Hej. Kul att se Du får en kram av mig. Får vi komma in? Ni är varmt välkomna. Studiovisning och greenscreen är vi här uppe. Ja, lite för minneskursvideo. Ja, just det. De spelar du in här, ja. Är det liksom live eller? Förinspelat och så är det liksom en färdig samkurs med videor. Ja, vi får ju faktiskt ta och länka. Jonas har ju de här kurserna man kan ta. Så gå in på länken i beskrivningen och kika. Har du någon svag punkt när det kommer till minne? Alltså, det är ju lite liksom att jag måste använda de här teknikerna för att det ska fastna. Om jag inte gör det, då minns jag ganska dåligt. Alltså som en vanlig person eller sämre. Det sätter sig gärna på det om du använder de här vissa teknikerna för att det ska sätta sig. Ja, roligt. För mig också. Det är väldigt kul med den här med videorna, den utmaningen. Jag tror att det har gått bra, men det känns som att det kanske har varit svåraste grejen jag har försökt göra. För att det är så... Alltså jag har gjort saker som har liksom varit mer information, men det är så... Det är många videor som har så lika namn och det är små detaljer som skiljer. Och det är så här... Liksom rent tekniskt var det ganska svårt att få till allt. Jag tror att det är ingen som förväntar sig att du ska klara, för det är en helt galen uppgift. Sen har vi ju minnen som guldfiskar också. Och alla tre, det är så dålig kombo. Du har nog bäst minne av oss. Det handlar lite om det här, jag tänker ju hela tiden. De tänker inte då, eller vad mer? Vi tänker ingenting. Det ligger lite sanning. Jag tänker så här, nu tänker jag igen. Du har ju gjort massa kurser och du har memorerat så många grejer under åren åt folk eller vad det nu är liksom. Sitter mycket av det kvar? Det är också en grej med minnesteknik att man får liksom välja vad man vill behålla, vad man vill slänga. Det är så. Så även de här videorna, att om jag inte tänker på dem nu så kanske de sitter kvar några veckor, men sen så kommer de börja försvinna. Ifall jag vill ha kvar dem så skulle jag behöva repetera dem då och då. Liksom. Jag tänker pi är en sån sak som jag antar är så här, det var väl där man börjar så här, decimaler på pi. Sitter de liksom, som i ryggraden? De är lite, för jag var uppe ett tag i 100 000 decimaler och de är inte underhållit nu, utan men jag tror jag ganska snabbt skulle kunna fräscha upp dem om jag skulle försöka stå ett rekord. Men de första 3000 i alla fall kan jag väldigt Kan du inte bara snälla dra de 31? 3,141 592 653 589 793 23 8462 6433 83 279 502 884. Vad är det du gör med händerna? Ja, de här ligger på en jättelång promenad genom Skövde då det är uppvuxen. Och då föreställer jag mig bara hur jag går där. Jag öppnar dörren och så är det grejer utanför där och sen går jag förbi cykelstället och så genom trädgården. Ja. Och då kommer det bara? Ja, precis. Jag liksom föreställer mig promenaden. Nu är vi här. Ska vi gå och rota lite? Det brukar vi göra. Oj, vad? Ja, det var ett rum till här. Ja, det är 8 platser. Vi bodde förut i en studentlägenhet som var 26 kvadrat. Så det här uppe känns som ett palats. Men du, jag la märke till en grej. Nemo ligger i sängen. Ja. Och hur kommer det sig? Jag gav den till min flickvän en gång. Det är bra att ha massa små grejer så här, för att de här sakerna är också siffror i mitt siffersystem. Så Nemo är 233 till exempel, Kakomonster 773. Nej. Den där lilla tigern är 398. Har jag något nummer? Har du fått det? Nej, tyvärr inte. Jag har... Alltså minnesteknikerna går egentligen ut på att föreställa sig saker på olika platser. Så jag kommer beskriva lite grejer här inne i lägenheten och så kan ni bara försöka se dem framför er. Och ni vill liksom inte försöka anstränga er så mycket utan bara visualisera de här. Tänk att det ligger en väldigt stor slemmig hjärna i sängen. Ta lite på den så här, känna på den stora. Jag känner. Oj jäklar, den var slemmig. Ja, och det slämmar ut här på dagen. Kan du bara släppa det liksom, du behöver inte tänka mer på det, utan nu går vi till lådan här. Så kan du tänka att det bor en massa små kycklingar här. Så när man drar ut så är det en massa små kycklingar.
kommer fram. Och sen så kan du tänka att här från garderoben så kommer kungen ut plötsligt. Alltså Karl XVI Gustav. Kan tänka att det sitter en liten bebis med solglasögon och guldblöja och tittar upp på dig lite så här. Och sen så kan vi ta stolen bakom dig, Lukas. Då kan du bara tänka att ni sätter er på stolen och den bara kollapsar, den liksom kraschar. Och sen så kan vi ta här på bordet. Så vi kan föreställa att det är som en liten airstrip här, liksom landningsbana för flygplan. I hörnet så kan du tänka att det sitter en väldigt gammal man med långt skägg. Han vill gömma sig, han vill åka till något varmare land. Han vill inte vara här egentligen. Sen sitter det och gömmer sig bakom där. Så det här är ingenting. Och sen är det några kvar bara. Då kan vi gå till den här bänken. Och här kan du tänka att det sitter en hund liksom, och tittar upp på den här affischen. Och vaktar en säck med 1 miljon kronor. I kylskåpet kan ni bara tänka att vi har stängt in någon. Så att det är som ett tortyrkylskåp. Det skulle kunna vara Niklas till exempel som är där. Bara så att det är vem som är där. Ja, men det känns faktiskt bättre att Niklas är där. Ja, där satt den. Niklas är där. Den satt direkt alltså. Ugnen då, så han är ljud där inifrån också, så öppnar upp och så kikar kungen fram igen. Han var ju där, men nu har han kommit hit. Och så tittar han upp här och håller ett tal till nationen från ugnen. Så det som ni nu har förhoppningsvis då har memorerat är 10 första Oscarsvinnarna på 2000-talet. Alltså från 2001 till 2010. Jag ska förklara hur det gick till. Kommer du ihåg vad som var här? Ja, slämmigt. Filmen som kom ut 2001 som vann Oscar för bästa film, A Beautiful Mind. 2002 års vinnare. Kycklingarna. Precis, kycklingarna. Det var lite långsökt, vi kom på en koppling som skulle passa för alla. Men kyckling då på engelska, chicken, och filmen Chicago. Sen hade vi någonting i här i garderoben. Där kommer kungen. Sagan om konungens återkomst. Har du någon gissning på filmen? Klassiska filmen Rich Baby. Har du sett den? Det är $1 Million Baby. Ja. Den kunde ju också haft $1 million. Men det var Just det. $1 Million Baby. Ja, den är Prankster. Precis, och filmen hette Crash som vann då 2005. Och sen här en till som är lite långsökt, men det var, nu ska jag inte avslöja, men kommer du ihåg vad som var här på? Ja, det var den flygplanet. Lilla flygplanet. Precis. Och då var det att flygplanet liksom avgick här, och det är då Departure och filmen The Departed. Sen har vi nästa sak. Ja, gamla gubben och vägget. Precis. Det var en gammal gubbe där. Och han vill ju då till något annat land än det här landet. Och det är No Country for Old Men. Och sen så har vi någonting här också. Det var Meja, Stella och Bulldoggen, va? Ja, så höll 1 miljon kronor. Så hund och... Ja, jag kan ju ha en gissning här. Det är ju Slumdog-miljonär. Just det. Instängda Niklas är ett tortyrkylskåp. Precis. Och tortyrskåp på engelska kallas för Hurt Locker. Och det är The Hurt Locker. Filmen. Det du kan tänka att det gör ont då för Niklas i skåpet. Och så till slut i kungen igen. Höll tal till nationen. Exakt. Och det är ju The King's Speech, va? Ja, The King's Speech för 2010. Det där är värt en applåd alltså, för det känns som, man blir ju förvånad själv att man ens kommer ihåg alla. Men de satt som... hur lätt som helst. Ja, de satt lätt, ja. Men sen så blev det som en överraskning att du skulle dra koppling till en film för det. Jag tänkte så här, jag måste komma ihåg, för sen ska jag säga, här var det, här var det. Men det är bara det känns lite svårt nu. Hade man gått igenom allt igen så känner man, men det kommer vi lösa. Liksom. Alltså om vi skulle komma tillbaka hit, eller bara tänka tillbaka på lägenheten om någon vecka, så här, skulle jag antagligen fortfarande sitta liksom, för att bilderna sätter sig så starkt på varje plats. Jag är imponerad. Superhäftigt. Nu ska vi till en godisaffär. Nu är vi utanför Sega Gubben på Övre Husargatan i Göteborg. En klassiker. Här har man handlat mycket godis alltså. Ja, verkligen. Och grejen är så här att vi har numrerat 149 godisar i en viss ordning. Och han ska komma ihåg alla de här på en viss tid då. Det roliga är att det är ju inte vilka namn som helst. Det skulle ju kunna heta mormors vita chokladbollar typ. Ja. Så det är ju inte jättelätt. Han är inne just nu här bak och memorerar. Han får 45 minuter på sig. Det roliga är att han gör det samtidigt som det är kunder som går runt här inne och plockar på sig, så går han så här och tittar. Men vi låter han plocka där inne i 45 minuter. Vi ska inte störa honom för han måste koncentrera sig. Så vi går och tar en kaffe och så syns vi med honom om 45 minuter. Då är det dags.
Alla lådor är numrerade. Vi kommer göra så att vi har hela listan här, hela facit. Vi kommer säga namnet på godisen. Jonas ska då peka ut rätt låda. Rätt nummer? Ja, rätt nummer, precis. Där under gömmer sig godisen ju. Kan inte du bara gå runt hörnet här så skriker du? Sura körsbär. Sura körsbär, det tror jag är... Här ska jag testa då. Ja. Det var bara en sura körsbär. Oj! Tutti frutti mixed fruit. Det är... Jordgubbsstubbar, sura. Här! Och där är de. W Tennis XL. Ja, helt riktigt. Lakrits Mellows. Lonka vanilj fudge. Pitstop salty wheat. Laserstrålar mango. Tivoli Dracula tänder. Lonka fudge birthday cake. Jag vill ha Bubblies Tropical. Jag vill ha Ahlgrens limousiner. Och sen vill jag ha smultron. Bubblies har vi där. Och sen så hade vi Ahlgrens limousiner. Det är där. Och smultron. Är den lättast att komma ihåg? Nummer 149. 149, alltså jag tycker det är värt en... Det får bli en applåd. Grattis! Stora priset. En av varje av dem vi körde. Ska vi dra vidare till nästa direkt eller? Ja, välkomna till dagens prov, klass JLC. Vad kul att alla kunde närvara. Vi kommer att testa er i minnesteknik på de teknikerna vi gått igenom i föregående lektion. Ni har 10 minuter på er att försöka komma ihåg så många som möjligt av de 20 ord som jag kommer skriva upp på tavlan. Börja med att välja ut en plats som ni känner väl till. Kanske huset där ni bor eller där ni växte upp. Där ni har många grejer som ni kan koppla bilderna till. Sen så, lyckas. Fråga. Kommer det här komma på provet? Ja, det här som jag säger nu, det handlar om provet. Ja, som sagt, välj ut en plats ni känner väl till. Gå på en promenad i huvudet genom platsen. Och så lägger ni ut bilderna av orden, en i taget, på olika ställen då längs med den här vägen. Så välj ut några ställen som du tycker passar, liksom på spisen och på bordet och på en stol och på väggen och sådär. Och så bara kopplar ni dit de här bilderna. Försök se dem så tydligt ni kan och på något sätt koppla ihop dem med själva platsen. Sen kan ni förstås, om ni hinner gå igenom hela listan, gå tillbaka och repetera det. Tror du vi kommer klara det här på 10 minuter? Ja, alltså era betyg hänger ju på det här så att jag hoppas att ni gör så gott ni kan. Och om ni inte klarar det så får jag ta det med era föräldrar. Nej, jag kan inte sitta jämte dem om vi ska göra det här. Vi måste, alltså, jag måste ju kolla på ditt. Ni tar en massa dålig energi. Jag säger att jag swishar dig om jag får kolla på ditt prov. Vadå prov? Ska du läsa mina tankar då, eller vad? Nej, det vet jag inte hur vi gör, men jag ska ha svaren. Okej, då kommer jag skriva orden. Sen ska jag säga då att ni får poäng för varje ord. Om det är rätt ord och rätt ordning får ni 1 poäng. Om det är ett ord som hamnar i fel ordning så får ni 1,5 poäng för det. Så försök komma ihåg det i ordningen. För att klara det här provet, skulle du rekommendera hemma i huset när det är 20 grejer, eller skulle det vara en promenad i Partille? Jag rekommenderar hemma i huset. Det räcker nog med ett hus och kanske trädgård. Starta klockan och så har ni 10 minuter på er att memorera från att ni börjar skriva. Och sen så kommer ni få varsitt papper. Och då har ni 5 minuter på er att skriva ner. Och ta det lugnt. Ingen press. Förutom de här betygen. Okej, tårtan ligger där, sen hänger spöket ner där, sen ligger en skål där. Delfin och sen går jag in i cykelförråd. Vardagsrummet och polisen av vansinne. Och där har det gått 10 minuter. Jag förstår liksom alltså, kraften måste jag säga i det här tankesättet, för att jag tror att det sitter alltså. Jag tror också det sitter, det är helt sjukt alltså. Då kan ni börja skriva ner och så kan ni räcka upp handen när ni är klara och vill lämna in. Är du klar? Ja. Du skämtar. Jag har gått vilse i min story. Då kommer era resultat här. Ja. Jag har redan hunnit rätta era prov här. Och jag kan säga då att både Jonas och Lukas har samma poäng. Och den poängen är
full pott. Oj! Inte långt bakom kommer Kalle som har 18. Alla orden är rätt. 2 av dem har bytt plats på. Fyrtornet och delfinen. Exakt, för ballongen kommer efter fyrtorn egentligen va? Ja. Och sen kommer lussekatt efter ballongen för den smällde så han blir ledsen. Vi ska gå ner och trösta med lussekatt tänkte jag. Men jag glömde den storyn. Ni får alla högsta betyg. Ni får ett extra plus. Ja, jag får A, de får A+. Kolla vad roligt. Den här ska jag spara. Den här blir inramad alltså. Snyggt jobbat. Jag tror Kalle att ditt, eller kanske just att du försökte göra det logiskt var det som gjorde det lite svårare. Ja, att det bara blir jobbigt då. Ja, för det är nästan bättre att det är ologiskt för då blir det mer minnesvärt liksom. Ja. Det är gärna i sängen. Nu kommer ju det svåraste testet som vi gör idag. Och det är ju att du har memorerat alla våra avsnitt och de ska du rabbla upp för oss. Ja, förhoppningsvis. Ja, alla våra avsnitt som vi har släppt sedan 2016, vad de heter och vilket datum vi släppte det. Välkommen Jonas, nu är vi på vårt kontor. Och här sitter jag med facit på alla våra avsnitt i ordning från äldst till nyast. Det här måste ju ändå vara topp 10. Nej, det kanske inte är. Nu överdriver jag. Men det är ett svårt test ändå. Ja, verkligen. Jo, för mig är det nog alltså, just att rabbla allt så här om alla detaljerna är nog det svåraste jag har gjort liksom, på det här sättet. Oj. Ja. Och det är ju faktiskt, du har också kommit ihåg datum. Men nu tänker vi att vi gör så här. Du börjar med äldsta och så ser du titlarna. Och så går vi igenom allt. Jag får en fråga. När du rabblar upp det här, kommer du gå in i din värld då? Alltså både minnesvärld och så här, eller? Ja, jag kommer nog blunda så att jag kan vara helt fokuserad och så bara gå igenom alla de här. Det är ju flera stycken, ett ställe per år nu. Så det är 7 olika minnespalats utspridda över landet. Ja, det här är inte samma promenad. Nej, det är liksom så att jag snabbt ska kunna hitta ett år sedan. Så har jag lagt liksom 2017 i huset hemma i Skövde, 2018 min flickväns hus, 2019 i Gränna, deras släktingars hus och så där. Alltså det är så häftigt. Och när du har tränat på det här så berättar du att 33 minuter klockade du det på. Ja, det är nuvarande rekordet. Ja. Och hur många avsnitt är det? Det är 540 någonting var det? 532 nu, men det är igår från igår. Ja. Det är så kul att den är våran kanal och Jonas har 10 gånger bättre koll än vad vi gör. Ja. Skulle vi rabbla avsnitt så hade vi ju... Nej, jag hade kunnat några stycken. 150 kanske. Nej, inte. Vårt första och det senaste har jag koll på. Ja, typ så. Hade vi fått tänka länge så hade vi kunnat skriva ner 200 kanske. Jag vet inte. Ja, så ja, men inte i ordning. Nej, inte i ordning. Nej. Då är det varsågoda. JLC prank. Lukas äter världens starkaste chili. JLC testar TENS. JLC vi spraytannar oss. JLC testar simhopp. JLC testar vaxning. JLC limousin till Ullared och elefanter i Afrika. JLC testar tandskydd. JLC en hel dag i Stockholm med tjejerna. JLC från Östersund till Badgerstein. JLC testar häst. JLC Q&A. JLC testar ballett. JLC Karl berättar om sitt spelmissbruk. JLC får egen pizza på menyn. JLC Lukas tar sitt straff. JLC svindyrt versus billigt. JLC testar toalettrace. JLC prank Lukas payback. JLC skaffat ny turnébil. JLC Jonas och Karl klär Lukas bil med silvertejp. JLC blir äkta YouTubers. JLC bonusklipp Space Audition. JLC raketskjutning went wrong. JLC vi glömde Karl i Stockholm. JLC testar piller som förvränger smaklökarna. JLC gör Sveriges högsta hamburgare. JLC Karls lägenhet täcks i folie. JLC svindyrt versus billigt. JLC instängd i Escape House. JLC är påskmust och julmust samma. JLC 400k subs. JLC världens största JLC-boll. JLC prank, hämnden är ljuv. JLC testar hälsokontroll. JLC världens godaste milkshake. JLC jobbar i affär. JLC vi pratar sex. JLC vart tog pengarna vägen. JLC vem sminkar sig bäst. JLC vlogg ölprovning spårar ur. JLC vi spränger Lukas bil. JLC vlogg gaddning i Spanien och fotboll i Italien. JLC sexsnack. JLC
Vlogg, möte med Samir och Spotify. JLC Kol vs Gasolgrill. JLC Sommar Sol musikvideo. JLC testar hypnos. JLC prank, det sjukaste jag sett. JLC Q&A. JLC lyxviten på MTR. JLC midsommarbord med elstötar. JLC raggar brudar med fidget spinner. JLC gör världens största sushi. JLC sexfrågesport. JLC prank. Vi fixar Karls drömdate. JLC Sveriges bästa spa. JLC prank lägenhet blir spa. JLC öppnar vår fanmail. JLC vad gör folk för 500 kronor. JLC alla sketcher av JLC. JLC sanning eller skitsnack. JLC gör sommarens bästa drink. JLC vad vet vi om varandra. JLC hittar skatter på havets botten. JLC vi går till Danmark. JLC vad gör folk för en iPhone. JLC vi ger bort allt naturgodis. JLC fans skickar sexleksaker. JLC prank vi målar om Lukas nya lägenhet med chabla. JLC vad ogillar vi hos varandra. JLC vi söker till Paradise Hotel. JLC sanning eller skitsnack. JLC vi lirar Destiny 2. JLC så är Kalles date. JLC vi gör Nocco-godis. JLC vad gör folk för nya iPhone 8. JLC real life fruit ninja. JLC prank Kalle får trippeldate. JLC prankar folk på stan. Nu är den första som inte heter JLC och då är det det här är ett fucking rån. Sen kommer JLC 100 lager spraytan. Vårat fucking distrikt. Mitt ex spionerade på mig. Hur många Tinder-matchningar kan vi få? Vi springer toughest. JLC var är kärleken? Livestream från JLC, första med små bokstäver. Sen kommer Real Life Mario Kart. Är vi smartare än en PH-deltagare? Ut med språket. Kalle har skaffat flickvän. VM i ordvitsar. Vi fyller Kalles lägenhet med julpynt. Love prank. Så det kan låta. Svindyrt vs billigt Gold Edition. Telefonroulette går åt skogen. Vad gör folk för en julklapp? JLC mot barnsexhandel. Flint prank. Vi har fått paket från YouTubes chef. Världens längsta lusseballe. Våra bästa lifehacks. JLC borta bra men hemmafest musikvideo. Vad gör folk för 1000 kronor? Telefonroulette deluxe. 10 saker ni inte visste om oss. Gissa friterat. Den ultimata Instagram-bilden. OS i ordvitsar. Vem kan göra den bästa rapplåten? What's in the box med sexleksaker. Vi gör världens dyraste semla. Yoga challenge. Vi lappar Lukas nya Volvo. Ordvitsar. JLC vs Glenn Hussein. Vi fyller Kalles hem med 300 kilo godis. Vi gör om Jonas hem till en strand. Piller som förvränger smaklökarna. Extreme lifehacks. Gissa paret. Vad gör folk för $100? USA edition. Speak out challenge. Vi har skaffat barn. JLC vs Norge i ordvitsar. Vi lanserar en egen glass. Svindyrt vs billigt. Rolex edition. JLC boll står nytt världsrekord. Gissa priset med elstötar. En konstnär målar i Kalles hus. Love prank. Jag har aldrig. Vi tömmer morfars sparkonto. Den ultimata trekampen. Fyller Kalles sovrum med 10 000 liter packchips. JLC Jeopardy. Vad gör folk för 150 kilo godis? Gissa priset med elstötar nivå 2. 100 lager solkräm. Bäst i test. Vi har ett viktigt meddelande. JLC hela vägen hem. BM-låten 2018. Vi berättar sanningen om varandra. Try not to skratta. Svindyrt vs billigt. Sommaredition. Fyller Jonas bil med toarullar. Våra följare bestämmer vad vi ska göra i 24 timmar. Fyller Lukas bil med 180 kilo dumle. Och vad kan man åka på efter en motorbåt? Vi gör världens längsta slip and slide.
Vi loveprankar Jonas flickvän. Vad kan vi om våra flickvänner? Vi säljer vår egen konst för 20 000 kronor. Pest eller kolera, 100 lager jordgubbstårta. Gissa paret. Vad kan man åka på efter en motorbåt volym 2? Vi gör om Jonas hem till en klädaffär. Vilka känner varandra bäst i JLC? Kan man göra ett bildäck av silvertejp? Vad gör folk på 1500 kronor fotboll edition? Vi kör Jag har aldrig med en pensionär. Vem får mest matchningar på Tinder? Rik versus vanlig. Vi klär ut oss till 90-åring. Vi utsätter oss för våra värsta fobier. Gissa priset med elstötar nivå 3. Våra följare bestämmer vad vi ska göra i 48 timmar. Lyxsvit för 52 000 kronor per natt, del 1. Svingar oss från en 30 meter hög kran. Följarna bestämmer vad vi ska göra i 48 timmar. Yachtversion del 2. Gissa syskonparet. 6-åring bestämmer vad vi ska göra med 10 000 kronor. 100% ärlig Q&A. Hur man får likes på Instagram. Vi följer random bilar och ser var vi hamnar. Är vi smartare än en pensionär? Vi ger Karls flickvän en hundvalp. Vi bygger ett konditori hos Lukas, 1500 kilo kakor. En hundvalp bestämmer vad vi ska göra. Gissa föräldrarna. Våra flickvänner bestämmer vad vi ska göra i 24 timmar. Vi svarar på era fördomar. Vi gör en JLC-polkagris i Gränna. Vad får man för 10 000 kronor i Polen? JLC Idol, vinnaren får 10 000 kronor. 100 meter dropptest med iPhone. Vi klipper håret på främlingar. Vad är folk för 1000 kronor? 1 miljon Scoville stark sås. Vi åker till ett hemsökt hus med ett medium. Gissa bästa kompisen. En 5-åring bestämmer vad vi ska göra med 10 000 kronor. Vem kommer först till Stockholm med flyg, tåg eller bil? Förloraren får spela 13:e våningen. Julklappsleken med 10 000 kronor. Jonas ska bli pappa. Vi gör det bästa lovepranket någonsin. Vi ger en student elektronik för 40 000 kronor. Kalles hundvalp bestämmer vad vi ska göra. Var en man, sketch. Kan vi slå familjen Hussein i FIFA 19? Jonas och Karl julpyntar Lukas bil. Vi följer efter random bilar och ser var vi hamnar i 24 timmar. Gissa vem som är chef och anställd. Vi tatuerar in det första en främling säger. Du får 20 kronor per armhävning. Hur många klarar du? Vår merch har kommit. Bakmästarna, årets julmuffins. Vi sätter fast varandra i 24 timmar. Vi låter random folk dejta med ögonbindel. Personen som släpper fingret sist från nya iPhone XS får den. Karl blåser skiten i Jonas och Lukas. Gissa exet. Vad kan vi om våra flickvänner? Vi knackar dörr hos våra följare. Överraskning. Vad fan är det som låter? Våra sista lifehacks. Gissa bebis, skickar 7 miljoner på posten. Vi åker 450 mil för att överraska Karl och Sanna. Karl får köldskador i Åre. Följarna bestämmer vad vi ska göra på Gran Canaria. Världens sämsta rånare. Vi överraskar Jonas flickvän med bebisgrejer, gråter av lycka. Vi tar Sveriges mest likade bild. Andra YouTubers bestämmer vad vi ska göra i 24 timmar. Vad kan man åka på efter en fyrhjuling i snön? Jonas är på förlossningen. Gissa friterat. Lukas får smaka chili igen. Vi öppnar världens billigaste godisaffär. 500 kilo godis. JLC eller våra flickvänner. Träffa pillen i mitten och vinn 1 miljon kronor. Vilket språk talar jag? Hur man får likes på Instagram. Kalle färgar håret igen. Roligaste klippen vi har sett. Du får inte skratta. Följare kör beer pong med priser 1500 kronor för en kopp. Vi tatuerar främlingar, varning för dåliga tatueringar. Följarna bestämmer i Los Angeles. Vad gör folk för 1000 kronor i Los Angeles? Följarna bestämmer i Los Angeles. Del 2. Instagram kraschar. Kan man baka med ögonbindel? Amerikaner testar svenska delikatesser. Los Angeles edition. En dag hemma hos Maria Montazami. Första mötet med Love Fagerström. Vi öppnar världens billigaste tatueringsstudio.
Världens största crossbar challenge, 1500 kronor i vinst. Gissa språket, Edvin ersätter Kalle. En sista lifehacks, kontoret börjar brinna. Vi överraskar Jonas med ett helt nytt kontor. Är vi smartare än en Paradise Hotel-deltagare? Hur många pizzor kan vi sälja på 2 timmar? JLC och Robin Bengtsson, Friendzone, musikvideo. Storytime, när Lukas nästan dog i sömnen. Vi tillverkar och säljer vår egna lemonad. Lever som bodybuilder för en dag. Vem fan bor här? Vi lever varandras liv i 24 timmar. Gissa dialekten. Vi testar simhopp från 10:an. Pungkulan gick sönder. Lukas i en hemsk olycka. Vad hände? Edvin testar Tinder versus verkligheten. Vi labbprankar en följare med midsommarfest. Vi lever som våra flickvänner för en dag. Vi lappar Edvins lägenhet. Vem fan bor här? Omöjlig omgång. Vi betygsätter svenska YouTubers. Barnen bestämmer sina föräldrars tatuering. Vi kampar i Ullared. Vi köper allt du pekar på med ögonbindel. Vem äger bilen? 7:30 hemma hos Lukas med årets Mästerkock 2019. Följarna bestämmer våra kategorier Jeopardy. Sist ur sjön vinner en drömresa. Vi köper allt du pekar på Biltema Edition. Vem är min drömkille? Blind date. Svara på frågorna vi inte ville svara på. Vilket par bor här? Sätter du basketbollen får du 1500 kronor. Vem är förlorarnas mästare 2019? Gissa priset, värsta straffet hittills. 7:30 hemma hos Jonas. Och vi lever 24 timmar i vildmarken. Finalen 7:30 hos Karl. Hur man tillverkar godis i en godisfabrik. Vi testar dödshopp, magplask från 7:an. Vi uppfyller ett barns högsta dröm. Vi köper det du pekar på Ikea Edition. Det värsta som hänt på en date. Vi målar Kalle och Sannas lägenhet i fel färg. Prank på Sanna. Vi lever som bagare för en dag. Vi kör riktigt folkrace, krockvarning. Lifehacks med Göteborgs bästa kemister. Vi står riktiga världsrekord. Sanning eller drick med Anis Don Demina och Philip Dickman. 7:30 hos Gabriel. Vin för 6 000 kronor flaskan. Vi reagerar på klippen vi tog bort. Riktigt pinsamt. Lever som hunddagisfröken för en dag. Där du skjuter på får du. Vi går skogen, Halloween på Liseberg. Vi testar att vara stuntchaufför. Vem fan äger husbilen? Hur man tillverkar chips i en chipsfabrik. Kan man åka barfota efter en motorbåt? Svinkallt vatten. Den som bär oss längst tid vinner 15 000 kronor. Vem är min drömtjej? Blind date. Love Fagerström bestämmer. Kan man köra bil med ögonbindel? Hur tillverkas världens dyraste bil? Fälgar för 1 miljon kronor. Överraskar våra flickvänner med julklappar. Kan vi samla ihop 100 000 kronor på under en timme? Det lyxigaste pepparkakshuset. Det du pekar på får du specialedition NetOnNet. Den godaste julbordspizzan. Äter 10 000 kalorier på 2 timmar. Slutar i stöld. Gissa priset med straff. Sminkar oss till världskändisar. Vad fan är det som låter? Vi gör egna Marabou-smaker. Flickvännerna dömer. Sten, sax, påse på egen risk. Göteborgs största skyddsrum. Blir det krig snart? Fotbollsgolf med röven. Fyller Edvins lägenhet med 450 kilo ostbågar. Vad kan man göra på 24 timmar i Åre? Vad gör en pensionär för 10 000 kronor? Jonas strömfödelsedag, del 1. Såser en yacht för 40 miljoner ut, del 2. Kan vi slå ett proffs i paintball? Svindyrt vs billigt, Swedish Fika Edition. Kan denna kändisen sjunga? Gissa priset med straff, tårtkastning. Cribs i Lukas nya lägenhet.
Vem tillhör djuret? Cribs i Kalles nya lägenhet. Gör Sveriges största JLC-pokergris i Gränna. Här växer Lukas upp, skolan är borta. Bygger gigantiska pappersflygplan. Överraskar Love med en hamster, ettårskalas. Karantänfest på Lukas balkong, love prank. Här växte Kalle upp. Love prankar Kalle med en ny bil. Här växte Jonas upp. Vi går viralt på TikTok. JLC talangjakt 2020. Sanning eller dryck med årets Paradise Hotel-deltagare. Nya 7:30 hemma hos Kalle. Är vi smartare än årets PH-deltagare? Nya 7:30 hemma hos Lukas. Uppfyller Lukas barndomsdröm. Gabriel visar hur man lagar mat i skogen 7:30. Gör burgare på Göteborgs bästa hamburgerrestaurang. Karl tatuerar hela armen, love prank. Gissa dialekten, vi gör våra egna sneakers. Vem bakar bäst Swedish fika? Vad kan man göra på Göteborgs lyxigaste svit? Barn klipper sina föräldrar. Lever en dag som golfproffs. JLC vs Frölunda. Fodora vs Uber Eats. Vad går snabbast? Kalle ska bli pappa. Lever som en vildmarksexpert för en dag. Öppnar egen biltvätt. Hur många simmärken kan vi ta på en dag? Kan en expert känna skillnad på el- och kolgrill? Reagerar på våra gamla sketcher. Storytime. Blindshoppar för 10 000 kronor. Vi är tillbaka. Bor i Sveriges dyraste svit. 95 000 kronor per natt. Edvin talar ut. Lever en dag som Sveriges rikaste sosse. Först i Sverige med nya PlayStation 5 unboxing. Kalle Steady Shower. Sanning eller drick med PH Edition. Vi gör fertilitetstest. Vägen till Lukas drömutseende. Shoppar julklappar till tjocka släkten. Uppeseda kväll med JLC. Vem bygger lyxigast chokladhus? Extreme makeover på Lukas. Det du träffar får du PlayStation 5. Lever en dag som världens bästa e-sportspelare. Vad tjänar man? Vi får Sveriges lyxigaste kontor. Överraskar följare med sitt drömrum. Best of JLC. Lever en dag som bikini fitnessmodell. JLCs hemliga beundrare. Vi är ju bästa vänner. Första mötet med Sam Deman. Vi investerar i UF-företag. Vilken är den godaste semlan? Vad kostar kåken? Kalle försov sig och Lukas bollar frös till is. Vi bara vaknar med JLC. En dag med världens bästa tatuerare. Jonas får sin livsöverraskning. Vi möter Anis och Margot i paddel. Årets första golfrunda. PR-cup på Clubhouse. Vi testar pole dancing. Lukas födelsedagskalas. Allt du får i kundvagnen. Vi talar vi 6-7 år. Vi lever en dag som renskötare i Kalix. Kalle försov sig ... igen. Bor i Sveriges lyxigaste träkoja. Lukas mot Karl i paddel. Cribs i Jonas nya lägenhet, nyrenoverad. Vad kostar kåken del 2? Blåser Jonas och Karl på lyxrestaurang. 9:30 hos Jonas. Jakten på bästa nationalrätten. Vem bränner mest kalorier på 8 timmar? Har vi hittat världens bästa nationalrätt? Godnatt med JLC. Vad kostar kåken final? Vi försvinner ett tag. Voltar med cykel och får en köttsmäll på krogen. Gör allt på vår bucket list. Åker Sveriges största slip and fly. Överraskar Lukas bror med en bil. Kan vi slå 2 golfproffs? Vi kör dödshopp med Magic Mike. Vem dricker närmast 1 promille? JLC vs matkoma. Vi kör Squid Game. Vi öppnar ett kattdagis. Friidrott full versus nykter. Följer random bilar och ser var vi hamnar. Lukas spelar på Chalmers igen. Kalle och Sannas nya hus. Lever en dag som mustiga Mauri. Kalles svensexa. Kalle öppnar paddelhall. Jonas lägenhet i Marbella.
Vad kostar kåken Marbella Edition? 10 000 kalorier på 2 timmar. Jonas 31-årsfylla, vi möter Sveriges mästare i boxning. Vi spenderar 600 000 kronor på Lukas födelsedag. Kanappa Open 2022. Sveriges starkaste kvinna. Vem tjänar mest på en arbetsdag? Besöker Göteborgs chokladfabrik. Förlovningen på rymmen i Amsterdam. Lukas blir pappa på rymmen i Paris. Paris dyraste versus billigaste frukost. Vi campar på Legoland på rymmen i London. Kolmården för oss själva. Full versus nykter part 2. Simonsson versus Fagerström / Deman. Lukas Greklands resa. Vi tävlar i Monster Truck. Hugo och Luka gör börjare med Sampe V2. JLC kör F1. Avslöjar nya Joluka-smaken. Videon vi var tvungna att ta bort med små bokstäver. Livet på turné del 1, livet på turné del 2, livet på turné del 3 och livet på turné del 4. Kalle 30 år. Därför vill Lukas inte skaffa barn. Vi badar i öl. Jonas ska bli pappa igen. 30 000 calorie challenge på 12 timmar. Jag är emot alla religioner. Vi firar jul i Ullared. Och Pontus Rasmusson. Lagar mat från landet vi kommer ifrån. Är Ville nya Einar? Vem ligger med vem? Intervju med Christer Claesson, Stefan och Christer. Vem dricker närmast 1 promille? Placebotest på Robin Moos. Vi reagerar på F-Boy Island Sverige avsnitt 1 och 2. Vem äger epan? Reagerar på F-Boy Island Sverige avsnitt 3. Lever som blind för en dag. Borde Simon bli avstängd? F-Boy Island avsnitt 4. Gissa kompisgäng. Så här mycket har vi aldrig skrattat. F-Boy Island avsnitt 5. Lever en dag som Edvin Törnblom. Nu avslöjas allt. F-Boy Island avsnitt 6. Kan Jonas ta grönt kort med 1,4 promille? Eller på 1,4 promille. Simon, Nice Guy eller F-Boy? F-Boy Island avsnitt 7. Gissa sexuell läggning. Sandor har flickvän hemma. F-Boy Island avsnitt 8. Klarar vi Vasaloppet första gången på längdskidor? Ligger alla på sista dejten? Avsnitt 9 F-Boy Island. Så tillverkas svenska godisfavoriter. Väljer Sandor kärlek eller pengar? Final F-Boy Island. Äter mat från länderna vi kommer ifrån del 2. Äter mat från länderna vi kommer ifrån del 3. Så tillverkas Sveriges mest sålda bulle. Hela Ullared för oss själva. Övernattar i varuhuset. Reagerar Bachelor Sverige avsnitt 1. På rymmen i Milano. Reagerar på Bachelor Sverige avsnitt 2 och 3. På rymmen i Venedig. På rymmen i Rom. Final. Reagerar på Min mamma din pappa avsnitt 1. Vi trimmar våra barndomsmopeder. Reagerar på Min mamma din pappa avsnitt 2. Lever en dag som Cat Pow. Reagerar på Min mamma din pappa nu spårade avsnitt 3. Vi trimmar våra barndomsmopeder. Del 2 byter allt. Reagerar på Min mamma din pappa. Nu kommer tårarna. Del 4. Reagerar på Min mamma din pappa. Första kyssen avsnitt 5. Reagerar på Min mamma din pappa. Det blir storbråk avsnitt 6. Lever en dag som förskolefröken. Reagerar på Min mamma din pappa. Nu spårade totalt avsnitt 7. Sanna stylar oss för sommar och bröllop. Reagerar på Min mamma din pappa. Jussi är kär avsnitt 8. 7:30 hos Kalle. Semesterhus edition. Reagerar på Min mamma din pappa. Emil och Sigrid får till det avsnitt 9. Vi bygger Jönssonligans lådbil, inom parentes flådbil. Reagerar på Min mamma din pappa final. Vi tar över en restaurang. 10 000 kalorier öl challenge med en matkoma och Sveriges starkaste man. Vi bygger färdigt Jönssonligans lådbil, inom parentes flådbil. 7:30 i Lukas semesterhus, 7:30 i Jonas semesterhus final. Vi campar på Böda camping. Vi campar i en stormen Hans. Lukas blir mordhotad under inspelning prank.
Skara Sommarland för oss själva. Blind Date Prank på Niklas. Lukas får panikångest, reagerar på förrädarna del 1. Kampar på Ullereds lyxigaste campingplats. Får Lukas revansch, reagerar på förrädarna del 2. Liseberg på natten. Nu mördas en förrädare, reagerar på förrädarna del 3. Sanna bryter ihop, reagerar på Fångarna på fortet. På rymmen i Berlin. Sjukaste vändningen, reagerar på förrädarna del 4. Mier bort sig totalt, reagerar på förrädarna del 5. Kurragömma med polishundar. Förlåt mig, reagerar på förrädarna del 6. Vi krocktestar våra första bilar. Semifinal, reagerar på förrädarna avsnitt 7. Jävlar! Du är så galen! Ja, du gjorde det snabbare än 33. Ja, galen alltså. Oj! Men hur jag tänker så här, alltså jag fattar ingenting. Nu har du tagit en stadig promenad i din skalle. Ja, verkligen. Det var en lång... Men du hade det på så sjuka grejer, typ punkt. Så alltså, jag vet. 2 punkter, inte 3. Liksom. Inom parentesgrejer, avsnitt, nummer, allting är liksom... Men jag måste fråga då så här, för det är ju ganska enkelt för oss när vi gör så här, en vattenmelon ska ligga där. Hur kommer du ihåg, reagera på min mamma och din pappa avsnitt? Hur kan du inte placera det visuellt framför dig? Eller hur kommer du ihåg? Jag gör ofta en huvudbild då, som reagerar på min mamma och din pappa. Det kom ju så många gånger också, så då kunde jag ha liksom en bild för det. Då tänkte jag min mamma och pappa som stod där. Och sen så, när det bara gått igenom några gånger så visste jag att det var reagera på min mamma och din pappa. Det var ju svårt för det var ju alla de här reagera på min mamma och din pappa var ju avsnitt utom nummer 4 som var del 4. Så då fick jag lägga in en delfin för att få liksom... Vad sjukt att det har inte vi tänkt på. Nej, exakt. Du fick lägga in en delfin där i huvudet för att få del istället för avsnitt. Sen skulle du råka säga avsnitt 4. Och samma med, det var ju igår kväll, det sista jag gjorde var att lägga in den här igår, eller när ni reagerar på föräldrarna. Och då har ni också sagt innan det till en del 1, del 2, del 3. Men just igår så tog ni avsnitt 7. Ja, det är mitt fel. Det är jag som publicerar, så det är mitt fel. Jag funderar på om det var att ni skulle sätta testa det. Men okej, vi gör ett litet test nu. För det du inte har sagt här i nu, det är ju datum, vilket också har... Får jag bara börja? Jag är chockad. Ja, jag fattar ingenting. Vi går tillbaka till 2019, augusti. La vi någonting där 25 augusti 2019? Det gjorde ni. Det är där vi har... vem blir förlorarnas mästare 2019? Jaha, det gjorde vi då, ja. Nej men herregud. Där är den. Helt galet. Förlorarnas mästare. Herregud, 25 augusti 2019. Och då är det väldigt lätt, liksom, för då är jag ju där. Det är min morbrors och mosters hus i Gränna utanför kylen liksom. Och när jag går vidare då, det är ju på disken, då ligger en sån här prislapp där det är gissa priset, värsta straffet hittills. Och sen så kan man fortsätta liksom med, då är det 7:30 hemma hos Jonas. Vi överraskar Jonas med ett helt nytt kontor. Vart är du i din minnesbild då? Ja, då är jag fortfarande i huset i Gränna, men lite längre tillbaka. Då är det inne på toaletten. Och då, jag har ju en bild också för varje datum. Och det är samma som det att jag berättade förut, att jag har en sifferbild för varje 3-siffrigt tal. Då gör jag det med datum, att jag är om då, i det här fallet då så är det 5 maj. Och då är jag om det som 05/5, så det är 055. La vi ut den 5 maj? Det skulle jag säga 5 maj. Vi överraskar Jonas med ett nytt kontor. Ja, det är det. 5 maj. 5 maj. Alltså, vet du vad? Jag skulle säga att det här känns övermänskligt. Ja, det gör det. Det känns inte naturligt. Alltså visst, när man gör, nu när vi har gjort kursen med dig, som vi gjort 20 år, man fattar ju principen, men att göra det i så här stor skala, det är sjukt imponerande. Alltså. Ja, man märker också när du kommer in i det och så bara, okej, nu flyter det på, nu bara kör jag. Det går så snabbt så det är helt sjukt. Du gör det snabbare än vad jag hinner scrolla ner här liksom. Det är helt otroligt. Men är du men nu får man skryta. Är du bäst i världen nu? Eller finns det någon som är vassare än dig? Idag skulle jag säga att det nog finns en handfull kanske som är bättre än vad jag är. Men jag var ju bäst för några år sedan. Och då testar man det på ett visst sätt. Och har man ett minnestest. Ja, det är ju minnes-VM då. Då sitter alla i ett stort rum och så får man olika saker man ska komma ihåg då på en viss tid så mycket som möjligt. Liksom siffror och spelkort och namn och sådär. Mars 2020 och det är 10 mars.
Har vi lagt något då? Det finns ingenting på 10 mars, men jag kan ju gå lite alltså, i mina annars liksom, kusins hus. 10 mars sa du, ska vi se vad vi har i mars. Det finns ju, där är vi i april så vi backar lite. Och februari, så vi har till exempel 12 mars och innan det så har vi 8 mars. Ja, lika långt ifrån. Så 8 mars då är det ju kan denna kändisen sjunga. Ja. Och 12 mars det är gissa priset med straff tårtkastning. Då öppnar vi den så vi ser här. Gissa priset. Vilket datum var det sa du? 12 mars 2020. Jag är så imponerad. Ja, verkligen. Jag visste att du var liksom bäst på det här, men det är så sjukt att liksom det här känns så omöjligt. Det är det som är att det känns, det här går ju inte. Ja, det går inte att ta in alltså. Nej. Det är helt ofattbart här. Det var en väldigt rolig utmaning också, och det var alltså kul att också se allt som ni har gjort de här åren. Ja. Det blir så det verkar så kul. Vi har gjort så mycket dumma grejer, så konstiga grejer. Ja, men alltså vi får tacka dig, alltså en applåd är det värt. Ja. Stort tack för att du ville vara med i vårat avsnitt. Och ni som har kollat, vill ni minnas grejer, om ni har dåligt minne, eller bara generellt bli grymma på minnas, så klicka in på länken i beskrivningen. Där har du din kurs. Stort tack Jonas. Ja, tack snälla. Glöm inte att tumma upp videon, subscribe på kanalen, tryck på ringklockan och klicka på länken. Syns nästa vecka. Ja, det gör vi. Hej då. Hej då.